好似有啊。
咩啊？咩啊？
Thank you.
整唔整到啊？你 search 嗰型号应该有咯。
verbückt sieht Kriden rymden och kval och sorglig syn Svarta kors och gravar för dunkla templets tupp Ringlor, jul och glavar Beprydda våra fäders ben Trädens glesa stammar Sorgligt hasta Och täckula löven kring sig kvar Hjärtat till rysning och örat till en harm Ned från Jofor faller ett tordens brak vid klockors larm I det djup cyklopen Viggen svavlar Har han en gång störtat Templets gavlar Nödes prakt Nödes prakt Morgon rådnans Avvild samman brakt
綠色嗰個咯。Mm-hmm.